här är ju värre än mini-taxin. Jag bodde där inne i 38 år. Oj, oj, oj. Har du någon TV där inne? TV. Du, Glenn, jag vill inte att du trycker på det. Vilken bra knapp. Jag sa att du... Är du också dansintresserad? Ja, nu får ni sluta och leka. Hoppa in och stäng luckan innan jag hinner andas ut. Ja, har du med dig kartskissen? Vadå? Vilken karta? Det här lilla pappret. Ja, jag har den. Hej då! Hej då. Här. Till kommandobryggan. Ja. Jag lägger oss i strålningsläge. Ja. Ja, 20 sekunder till tempelposition. Har du kalkylerat solvindsavvikelsen? Jag tror det. Nedstrålning. 10 sekunder. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jag hoppas att de hamnade rätt. Ja, jag är rädd att det blir en liten promenad för dem, men bara några kilometer. Då får de lite motion. Har de syre så det räcker? Ja, i 2 dagar. Då så. Ja, vad ska vi göra nu? Ja, nu är det bara du och jag, Henrik. Ja! Filmspelarna! Okej då. Bio göres. Vad blir det nu då? Inte tippen, va? Gillar du inte tippen? Jo, men det kan vara bra med lite omväxling. Jaha. Ja, men då kan vi ta den här då. Snobben. Ja, det är en amerikansk tecknad serie om den här hunden och så hans husse Karl och deras vänner. Är det en propagandafilm, eller? Det vet jag inte. Det får du avgöra själv. Kärlekskonsumtion. Jaha, och det här avsnittet handlar om hur snobben har varit lite bråkig och hur Karl skickar honom på en repetitionskurs i lydnad och ordning. Disciplin. Nedräkning till filmförevisning. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Där är kratern. Det stämmer precis. Ja, det är ju en hel kilometer minst. Shit. Double shit. Henrik, du brukar aldrig räkna fel. Han är nog lite kär. Jag har sett det där förut. Ja, du och Ulla verkar vara 2 riktiga lovebirds i de där bilderna. Vilket år vi har haft, må du tro. Ulla. Vi måste iväg vidare. Hon väntar uppe på kratern. P.O. Varför fanns den här planeten bland era bilder? Ja,
Vi hade alltså tänkt ta oss upp på toppen utav Trekantsberget här och skåla i soluppgången för vår 200:e bröllopsdag. 200? Ja, 200 dagar alltså. Ja, vi var lite romantiska, Ulla. Vi är, menar jag. Kom nu måste vi vidare. Pejo, Vad är det nu? finns det några djur här? Det känns som om någon tittar på oss. Inte vad jag vet. Ja, det skulle vara de där pilgrimerna uppe i kratern i så fall. Vad ska vi göra när vi kommer fram till kratern? Ja, jag hade tänkt vi tar oss upp på kanten och så spanar vi ner där. Till att börja med. I got a bad feeling about this one. Ja, men snälla Glenn, vi har väl varit med om värre kniper än så här. Kommer du ihåg domedagsplaneten? Du har en erfaren rymdkapten framför dig. Lita på mig, Glenn. Come on, mot kratern. Men Pejo! Det måste ju finnas djur här. Ulla! Nej, riktigt ensamma är de tydligen inte, Glenn och Peo. Vad det är som förföljer dem kanske du får veta om du tittar imorgon. Och imorgon kan du vara med på Sonkofonen också. Det är Henrik som behöver lite tips. För nu när han ser ut att ha lite framgång i kärlek så vet han inte riktigt hur han ska bära sig åt. Hur blir man ihop med någon? Vem ska ta initiativet? Och hur gör man när man kysser någon? Ring och hjälp Henrik med de här frågorna om hur man blir ihop. Samtalet kostar 1 krona. Det är nog många som ringer, men den som kommer med till programmet får en sån här hångelvänlig t-shirt att skryta med i sommar. Lycka till och kom ihåg att allt kan hända i rymden. Våra liv blev en saga utan väg.